Kan ni? Alltså grejen att jag stod ute där med på... Ja. Jag vet inte om det är någon från grön, för jag stod liksom ute. Okej. Om de inte redan är inne i här är en airstrike, om du tar den tanken så är det... enkelt. Ja, jag tar. Lika bra så vi kan skydda oss eller sånt. Okej, okay, we're inside. Scan for movement. Har vi några upp bakom oss typ hit? Vi krigas på ranch. Disregard that. Kvar den här hela skåden här borta. Repositioning. Ramme, det är du som rör dig här va? Ja, där borta på orange. Copy your mark. Det krigas borta på buy station där det där skåden var förut. Live. Enemy contact! En... Där, vänta, jag försöker livea. Inne i planet, tycker jag. Röppat. Enemy! Never mind. Där kommer folk. Moving here. På lila eller? Grön, grön, grön. Det krigas borta på lila också. Jävlar. Ja, två loadouts här alltså. Mark the care package. Två disregard loadouts that. Är det till. Relocating. Gas is disregard that. Get to the new safe zone. Ja, vi har det bra ändå. Mm. Ni får nästan komma hit. De måste enemy UAV overhead. Ja, precis. Ja. Movement. Ta dem innan. Oh, nu sköts de mot mig från grön typ. Moving. Sniper eller? Ja, sniper. Jag hoppade över, Tony, jag är inte med dig längre. Gått över. Folk i vårt hus. Nej, det är bra. Det är jag. Gått över. Fundera på att dra klaster ute i mitten när de ska spela. Där, det har jag. Ah. I fönstret här. Enemies been through here. Dön menar du? Nej, dön. Ja, förlåt. Ja, jag han sprang tillbaka in. Han sprang tillbaka in. Ja, Tony, kom ihåg att jag är inte med dig nu. Ja, jag kommer. Gas is closing in. Kan vara bra att splitta i början ändå. Jag vet inte om någon inte kan se sen att jag blir pippad i baken bara. Jag kan se till vänster så de inte roterar in, men de har ju den här muren som de måste... Jag kollar mot grön. Repositioning. Ingen kommer ryggen där. Jag tror de kommer komma ut i höger här och försöka... Där är folk. Sniper, där är han. Breakar mig. En downout vid grön. På grön. Nu springer de. Vänta. Det här är en snubbe på orange också. Ja, det... Det är en till skott som kommer på det här huset nu. Relocating. Allied cluster strike incoming. Han är också down, han är död. Nu springer de härifrån. Mark the target. Down är en. Gas is moving in. Han är här borta. Är det en? Jag har fått en i ryggen. Utav de som var där förut. Enemy UAV overhead. Han dog. Ah, han är inne i det här huset nu. Här. Vilket? Det där. Mm. Yes, pinna, live pinna. Akta ryggen också, det är någon som håller... Ja, Tony är här bra. Vi måste dra, eller? Ja. Jag vet inte. Han är där. Nej, fuck. Cluster. Vi är kvar i huset. Vi är kvar, vi är kvar. Det är bara... Det är inte värt att... Jag har ingen gas med sig. Var det någon close, eller? Den här stenen är ju bra. Jag måste ut alltså. Ja, nu är det klart, nu är det klart. De är vid muren, mot vår load alltså. Ja. Ja. Nej, min gas man ska lagga. Hur fan kan han ta mig så jävla hårt? Är det någon som finishar min... Ja. Jävlar, han skjuter hårt. All right, nu är det våran. De måste... Ja. Måste de in? Han breakar mig någonstans i... Eller... Bakom muren. Nej, höger. Bra. Japp, han är här, precis här framme. Ja, ah, han är live-pinnad. Jag tror han buskar. Kom, jag tar vänster. Tar du han där, Dave? Han död där borta, vänster. Nej, han är inte död. De måste komma hit, nu är han död. Bra. Ni är i stormen. Ja, Tony, håll oss. De är där vid muren. Jag håller. Oj, en rör till perfekt. Den rör till perfekt. En är downad, en är död. Ta en double kill. Så jävla snyggt. Fucking easy. Ja. Fy fan. Ja, verkligen. Så jävla kunskig den här mitten. Bara kasta allt. Det var såhär dumt. När du kastade alla där borta såhär, det var inte... Han slog bakom nu och fortfarande. Nej, jag hade ingen aning vem det var. Jag bara kastade, det är inte bra.